roll off. Yeah.
Kolla, möjligtvis om du ska hålla en lite mer, jag vet inte. Vad gör alla i träningarna? Fast rätt ändå. Och nu fick jag ta skogen. Bra Mikael, kom igen. Thank you.
Den är bra i det. Den är riktigt bra. Come on, come on.
kan ni. Thank you.
Krångla, kom igen! Men där i matchen fulla. Bra Mikael, kom igen! Bra Mikael, kom igen!